olja här i tassen, snigel. Känner du något? Ja, det är inte så lätt det här med telepati. Jo, telepati, det är ju när man kan prata med varandra genom tankar. Ja, utan att säga det högt. Nu ska ju du kunna känna vad jag håller här. Bara genom att jag tänker på den här saken väldigt mycket och skickar tankar till dig. Ja, är du med? Nu tänker jag. Du får inte tjuvkika, det är fusk. Ja. Vad sa du? En nyckel? Nej, det var ingen nyckel. Nej, fast det är hårt. Så det var lite rätt i alla fall. Titta, det var den här fina stenen jag hade i tassen. Nu ska vi ha saft. Ja, för det går ju inte att koncentrera sig när man är sugen på saft. Nej, det går ju inte, för då tänker man ju bara saft, saft, saft hela tiden. Nu då, snigel. Tänk nu då. Känner du något? Ja, det här är någonting som är... Det är gott. Och det är litet och det är runt och det är tunt och det är brunt. Ja, det är ju rätt. Det är en pepparkaka. Det var duktigt, snigel. Väldigt duktigt. Va? Ska vi få besök, säger du? Nej, inte idag inte. Nej, det ska inte komma någon idag. Du tror att du kan se in i framtiden, du? Ja, det är nog inte så lätt. Det kallas för att sia. Oj, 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 vad bekigt. Oj. Mona, kommer du hit nu? Ja, det gör jag. Oj, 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 vad stökigt. Men hur kunde du komma hit just precis nu? Jo, jag gjorde som vanligt. Jag tog bussen och så kom jag fram. Nej, men det är ju alldeles otroligt, snigel. Du kom hit just precis när snigel siade om att vi skulle få besök. Vadå? Snigel siade? Ja, precis innan du kom. Ja, då siade snigel att vi skulle få besök. Och så kom du då. Det kan ju vara ren tillfällighet. Tillfällighet? Ja, slumpen bara. Det råkade bli så att jag kom just när snigel råkade säga så. Nej, då ska vi göra ett prov för snigel. Ha? Kom, snigel. Nu ska du visa vad du går för. Vad säger du? Ja, det är en bra idé. Snigel, han ska nu tala om varför du har så många kassar med dig. Jaha, ja, det ska bli intressant att höra. Ja. Snigel, varför har jag så många kassar med mig? Vad säger han? Ja, han säger att du nog har tappat dina nycklar och att du har så mycket kassar med dig för att du hade tänkt att sova över här ikväll. Ja. Ja, det var inte dumt tänkt alls. Nej, just det. Men det är inte så. Nej, för jag har ju bara handlat kläder. Ja. Du ser väl själv hur jag ser ut. Ja, du ser fin ut som vanligt. Nej, usch, det är så fula kläder. Ja, det upptäckte jag i morse när jag skulle sätta på mig mina älsklingsbyxor. De var ganska fula faktiskt. Ja, fula? Ja, nej, usch, jag tycker inte alls om dem. Och det var då
Jag bestämde mig för att jag måste ju köpa lite nya kläder. Ja, men det var väl bra det, Mona. Nej. Nej, men modet är ju alldeles hopplöst i affärerna. Vad är modet för något? Mode? Ha? Ja, vad folk har på sig. Jaha, ja, kläder då. Just, och mode det har ju funnits i alla tider. Men jag tror nog att modet det var lite skönare förr i världen. Jaha. Tänk om jag hade levat på 1700-talet. Då var det ju på modet att ha långa, vackra klänningar. Om jag ändå vore där. Fast när jag tänker på det, var det nog mycket skönare kläder på medeltiden. Det var säkert ett härligt och fritt mode. Fast det kliar. Men om jag hade varit man då? För de har nog ett skönare mode. Kanske på 1800-talet. Säga vad man vill, men snyggt är det. Ah, inte särskilt bekvämt kanske. Men snyggt. Det bästa vore förstås om jag kunde blanda lite mode från olika tider. Ursäkta, damerna. Men jag får ingen ordning på den här infernaliska monocken. Ja, men jag tar den gärna. Det finns inga glasögon på medeltiden. Jag tar gärna min korsett också. Jag kan knappt andas i den här mackapären. Är det någon som vill ha min? Snälla. Fast det ser också konstigt ut. Nej, vad i hela världen ska man ha på sig egentligen? Jag vet, Mona, vi gör ett eget mode. Ja. Ja, för du har ju köpt en massa kläder där. Och jag har, kom, så fina kläder i den här kistan. Titta. Oh, nej. Oh, vilka vackra färger. Ja, visst är den fin. Jag har ärvt en massa kläder av min gamla faster Alva. Åh, oh, va? Ha. Du, var klär vi om någonstans? Du kan klä om där borta. Mm. Så klär jag om här. Oj, vilken vacker klänning. Ska vi göra en modevisning? Mm. Jag går mannekäng. Va? Går mannekäng, vad är det? Jo, mannekänger, de går så här på något vis. Så, mannekänggång. Aha. Så här går jag. Det är björngång. Mm. Ja. Åh, här ser vi vinterns björnmode. Åh, det är en praktisk liten päls helt i brun. Jag är klar. Är du? Jag kommer strax. Vad sysslade din gamla faster med egentligen? Jo, hon var lite speciell hon. Jaha. Hon kanske var pirat i hemlighet. Ja, men det var i alla fall hennes favoritklänning. Ah. Och den klär dig väldigt bra, Mona. Mm. Oh. Jag känner mig som jag skulle gå på bal. Mm. Ah, jag tror nog att jag vill ha någonting mer praktiskt. Något mer. Ja, men då, jag vill pröva något från dina kassar, Mona.
Hur trodde man inte att gamla faster Alva var pirat? Pirater var konstiga, tycker jag. Jag med. De bara åkte runt i sina gamla muggiga skepp och var fattiga. Och åt skeppskorpor och drack dåligt vatten hela dagarna. Fattiga är ordet, Mago. Och trasiga kläder hade de också. Så till slut så lyckades de röva en skatt. Och då blev de jätterika. Äntligen kunde de köpa nya kläder och få sig en ordentlig portion god mat. Men vad gjorde de? Jo, de åkte till en öde ö och grävde ner skatten och tappade bort kartan. Oj, Mago, vad piratig du ser ut. Mm. Och nu tror jag att jag vet hur piraterna tänkte. De tänkte att friheten på havet är värd mer än alla skatter i hela världen. Ja, men varför höll de då på och rövade skatter hela tiden? Spänningen, Lil Bobs. Spänningen! Hur orkar du gå omkring i päls hela dagarna, Björne? Jag håller på att svettas ihjäl. Nej, min päls, den är precis lagom varm. Men hur tänkte du med den här klänningen, Mona? Det blir väldigt kyligt här på ryggen. Björne, ingen klänning, det är en väst. Jaha. Men den är snygg, i alla fall på dig. Ja, den är det, va? Jag tyckte väl det, ja. Kom an, Lil Bobs! Hit med skatten, annars kittlar jag dig! Nej, sluta! Kom an, du dödlige! Det är så trevligt, är det här besöken? Ja, trevligt att råkas. Ja, det var trevligt det. Jaha, får det lov att vara lite saft kanske? Tackar, det skulle sitta perfekt. Mm. Ja, jo men här är ju fint fast det behöver väl röjas upp lite. Kära någon, röjas upp, ja jag vet inte. Jag städar själv här, ja. Och jag tycker att det är så trivsamt som det är. Var inte blyg nu, säg bara till damen lilla om hon behöver en stark och hjälpande hand, för då ställer jag upp, för här finns det krafter. Konstigt, Björne. Ja, det är konstigt, hur så då? Jo, men det känns ju helt annorlunda inuti när jag har de här kläderna på mig. Jag får en helt annan säkerhet. Ja, det är helt rätt. Det känns annorlunda, det gör... Jag känner mig som en liten snäll och vänlig tant i de här kläderna. Men det är väl fantastiskt, Björne, för det betyder att kläderna påverkar hur man känner sig. Nu vill jag vara som vanligt igen, det skulle vara skönt. Och jag saknar mina egna kläder. Och jag begriper inte hur jag kunde köpa den där konstiga hatten. Jag är väl ingen... liten snäll tant. Nej, du är ju Mona. Vad sa du, snygga? Oj, ska det hända något? Vad säger han? Ja, Snigel säger att det kommer en film. Om Snigel säger det så är det så.
Bibi! Den här tröjan är verkligen stor, Mago. Ja, Lillbob ser den verkligen. Vem ser den, tror du? Björnes gamla faster Alvas, kanske. Ja, hon måste ha varit stor, Alva. Ja. Oj, oj! Här inne skulle man kunna bo, faktiskt. Här kan man ha en vilstol. Och här är en bokhylla. Och här kan man ha samlingarna. Det är shitless! Och här borta, här kan man vara om man vill vara lite i fred. Sluta, Lillbobs, det är shitless! Oj, vad stort det är här inne. Ja, det är det. Perfekt för två.
ostmacka som man doppar i varm choklad. En solig vinterdag, det är vackert tycker jag. Eller en myrunge som just har lärt sig gå. Då blir jag alldeles varm och hjärtat börjar slå. Allt det där, det tycker jag är fint. En hemlig ask med röda saker i. En stor och lurvig hund som man kan rida på. Men vackraste ändå är faktiskt att få vara två. Att smita ut tidigt på morgonen, se när solen stiger upp och sen smyga in igen. Eller bakelser fyllda med konstig smet och en jordgubbe högst upp. Det är det vackraste jag vet. Allt det där, det tycker jag är fint. En hemlig ask med runda saker i. En stor och lurvig hund som man kan rida på. Men vackraste ändå är faktiskt att få vara. Sjung med nu allihopa. Men vackraste ändå är faktiskt att få vara två. Ja, det är det faktiskt, Mago. Du, Mago, det är ganska varmt inne i tröjan. Ja, Lillbobs, det är det. Oj. Jag är helt svettig. Det är nog lagom stort för två, men alldeles för varmt. Oh. Jag tror jag flyttar ut. Så, det var bättre. Ja, det är inte alltid bra att vara två. Nej, ibland är det skönt att vara ensam också. Till exempel om man bor i en alldeles för varm tröja. Ja, eller om man bara vill vara lite för sig själv. Ja, ibland kan det vara skönt att vara tre också. Eller fyra. Ja, eller 22 om man ska spela fotboll. Ja, 22. Eller 23. Med bollen. Ja. Vad skönt. Jag går till affären och lämnar tillbaka alla kläderna. Jag har kvittorna kvar så jag får tillbaka mina pengar. Och hur kunde jag gå och köpa den här konstiga hatten? Den ser ju inte klok ut. Du kan få handla i min affär. Handla? Ja, och om du ska lämna tillbaka alla kläderna, då måste du ju köpa nya kläder, eller hur? Ja, visst, det är klart, men har du en affär? Ja, jag har en affär, ja. Och det här är Snigel, min butiksassistent. Uh-huh. Ja, och det här är magasinsaffären och det är alltid öppet. Nej, titta. Vilken snygg blus. Vad kostar den? Den där kostar 5 000. 5 000? Ja. Det är ju rena röva priset. 50 kronor, kanske.
Det går också bra. Du får den för 50 kronor för den passar är så fin. Mm. Det där är precis månamodet. Månamodet? Mm. För du har din alldeles egna stil. Inte alls som alla andra. Men det har du också, Björne. Mm. Ja, titta. Har du något mer här nu då? Säg ja, här har vi både det ena och andra. I lådan. Det är bara att slå till. Oh, ja, det är bara att välja och vraka. Vad kostar den? Ja, den är billig. Den kostar 20 000. Nej, den är 20 kronor. 20 kronor var det sagt, ja. Jag tar den.